du så gott folk? Ska vi ta en bit? Ja. Jag vill berätta bara, jag var här för 25 år sedan och spelade för Petsöljen. 97-98 någon gång. Så nu var det hög tid igen, sa han. Nu är det dags. Jag kan säga, Flash och jag, vi började, vi startade ett band 89 som hette The Refreshments. Därför är vi tillsammans en gång. Och nu är vi på gång. Det är Peppe som har bestämt låtarna. Nu ska vi börja med den här, får vi se vad ni tycker. Well, here I am on the road again, like a rodeo, women and men. I should have been there. I should have been there. Screaming, don't let me go.